Det kom bara 2239 för att se BK Häcken ta emot det syrianska. Häcken på en sjunde plats, syrianska på en fjortonde. Ett Häcken som har imponerat den senaste tiden med framförallt att göra mycket mål. 34 mål inför den här omgången gjorda av BK Häcken. Men det var syrianska som öppnade den här matchen allra bäst. Och ett skott från Nahir Oyal gör att Kristoffer Källqvist får börja jobba lite grann. Och ja, man känner nog ganska positivt på bänken hos syrianska. För man spelade bra, skapade möjligheter, fick lite tryck på ett Häcken som var lite överraskad över syrianskas fina inledning. Men man kom igång så småningom. Mattias Ranjegi kommer loss, testa ett skott och Dwayne Miller tippar den här till en hörna som blir resultatlös. Det var i den 19:e minuten när Mattias Ranjegi trycker sig fram. Vi ser att Johan Aning var tillbaka i syrianska och har varit skadad stora delar av säsongen. Ett viktigt tillskott för syrianska framöver. Nytt skott från distans den här gången är det John Chibuike som avlossar ett tungt vänsterskott. 33:e minuten var det, och det var ett Häcken nu som efter 20 minuter började ta över tillställningen här på Hisingen. 42:a minuten, Ranjegi nickar fram till Dio Williams, vänder bort sin försvarare, men mycket bra agerat av Dwayne Miller som kommer ut och skär bort i stort sett hela vinkeln för Dio Williams. Men vi ser vad stark han är i luftrummet, Mattias Ranjegi. Andra halvleken nu, och tränaren Gerhardsson har poängterat att det var lite rappare i omställningarna och det var ett helt annat Häcken vi såg komma ut. Och i den 50:e minuten så är det David Frölund som hittar in till Mattias Ranjegi, och den här gången så kommer Dwayne Miller lite på mellis, och det är modigt av Ranjegi att toppa fram huvudet och noteras för sitt 15:e mål för säsongen. Tangerar därmed Tete Bangura i skytteliga toppen. Ett fint mål av Mattias Ranjegi och en 1-0-ledning då för BK Häcken. Och det första målet var viktigt för hemmalaget. Syrianska tappade i stort sett allting här, och 2-0-målet det kom 5 minuter senare. John Chibuike trycker sig förbi Issa Demir, försvaren, och sen en målvaktstavla av Dwayne Miller, och John Chibuike noteras för sitt 5:e mål den här säsongen. Och tungt givetvis för syrianska att tappa 2 mål på så kort tid. Här ser vi att borde han kunna trycka ut Chibuike lite grann, och Miller inte särskilt lyckosam med det arbetet heller. 57:e minuten, Ranjegi trycker sig fram och det är ytterst nära 3-0. Och stolpen är det som förnekar skyttekungen den här gången. Syrianska försvaret kan sen rensa undan. Vi ser här, han är stark i de här situationerna. Dwayne Miller ute på äventyr ännu en gång. 63:e minuten nu, bolltapp av Avgabar som Makondele ser en Chibuike som löper i djupled, och han gör inga misstag. Han rullar in 3-0 i den 63:e minuten, och här var givetvis matchen över för syrianska. BK Häcken gjorde lite som man ville i den andra halvleken, dominerade i stort sett på alla positioner över hela plan, och John Chibuike, en av matchens allra främsta aktörer. Här är han fram igen och står för förarbetet till Jonas Henriksson. Den tar axeln, sen huvudet och sen in i mål, och det var första målet för säsongen för Jonas Henriksson. Är ju annars Häckens bästa målskytt i Allsvenskan genom tiderna. 36 fullträffar har det blivit. Ranjegi är väl där och skuggar så småningom, men John Chibuike gör förarbetet alldeles strålande, och det är 4-0 till BK Häcken, och det blir slutsiffran också. Målet följer den 70:e minuten och tar nu 3 nya poäng och klättrar 3 placeringar till en fjärde plats med 31 poäng. En match mindre spelad än övriga lag också. Syrianska kvar på kvalplats.